Och nu hör ni jublet. Marvin Lemieux spelar på hemmaplan. Mellan benen, jag tror både på Al McInnes och målvakten Mike Burns. Han hade lite problem i början av den här säsongen, Mario Lemieux. Då fick han nog en del kritik. Han gjorde inte så mycket poäng som han skulle. Men nu är han uppe i topp igen tillsammans med Gretzky. Och individuellt, han är en mycket stor individualist. Men även en bra passningsspelare. Vi kommer ihåg honom från senaste Kanada Cup förresten, då han tillsammans med Gretzky avgjorde mot Sovjet. I par några underbara matcher där kanske faktiskt kanadensarna fick spela lite hårt också mot ryssarna, men det är en annan historia. Han ligger just nu tvåa i poängligan efter Gretzky. 6 poäng efter. Gretzky har 98 och Lemieux har 92. Men Lemieux har gjort flest mål, 34. Av de två, det är Brett Hull som har flest om man tar hela ligan. Nu har nummer 99 för väst kommit in igen på isen. Det är han som pekar. The Great Gretzky mot Mario Lemieux. Gretzky tar pucken bara. Åker fram med den. Ur täckningssituationen. Jari Kurri också inne tillsammans med Gretzky. Och Newendike finns där också. Newendike, Kurri, Gretzky är kedjan just nu för West-laget. Campbell Conference alltså. Där är Newendike. Och Kurri som passar fel till Lemieux. Lemieux passar den här gången istället för att skjuta, men Cam Neely, han är inte riktigt framme i klubban. Kurri bakåt. Får tillbaka pucken. Och där kommer passningen som är bra. Och skottet är inte så dåligt heller av Steve Duchesne, backen från Los Angeles. Där är han igen, 28, Steve Duchesne. Tillbaka på pucken ytterligare en gång. Paul Coffey. Och det där är en gratis chans för västlaget. Och det är Iceman som tar tillvara den och gör ställningen 4-2. Iceman kommer vi ihåg från VM i våras i Globen, då han var mycket, mycket bra i Kanadas lag. Spelade Detroit, spelade ihop med Börje Salmi för tillfället. Det är Paul Coffey som är väldigt trevlig här och ger honom pucken. Han väntar lite och sen bara lyfter in den. Iceman är ju den spelare som nämns efter de två stora, Lemieux och Gretzky, och som väntas få en sån här utmärkelse, den värdefullaste spelaren, most valuable player, som är så ärofull att få, som Gretzky har fått så många och som Lemieux har tagit någon och som Iceman kan tänka att få. Han är mycket värdefull för sitt lag Detroit. Jeff Reddy, Toronto-backen, tar pucken, ordnar därmed till en Iceman. Ja, 9-5 i fjol, Anders, slutade den här matchen. Motsvarande match alltså. Nu står det 4-2. Vi har haft 6 mål efter 15 minuter nästan spelade av den första perioden. Vad säger du? Ja, det är naturligtvis ett uppvisningsspel det här lite grann. Där de visar det briljanta anfallsspel. Och de backarna som båda lagen har, det är offensivt starka backar i båda lagen. Paul Coffey är inte känd för att vara bra i egen zon. Utan han är framförallt stark offensivt. Då blir det såna här siffror. Sen är de lite snälla mot varandra också. Ja, det är kanske inte så roligt att vara målvakt. Nej, vi får se om coacherna gör något nytt också. Och kanske säger åt dem att alla försöker hjälpa målvakterna. För det har ju varit ensamma med målvakten de flesta målen. Här intervjuas nu Mario Lemieux i spelarbåset. Jag vet inte om du hör någonting av det. Jag hör ingenting, tyvärr. Nej, det gör inte jag heller. Du får läsa läpparna. Ja, det här är en stor show, och show också i tv-sändningen, och hela spelet väntar alltså på den här intervjun. Nu är det igång igen. Move it!
öst som anfallare. Wales Conference alltså, men Warren fångar pucken den här gången. Jag har räknat ut att 18 stycken av de här spelare som är uttagna till Åstad-lagen var med i fjol. Så att stjärngarnityret i NHL är ganska beständigt. Man kanske hade kunnat önska sig en eller annan sovjetmedborgare. Vad säger du, Anders? Ja, det är nog det mest förvånande att inte en spelare som Makarov eller Makarov, han ändå varit ganska bra där borta, att inte han fick vara med. Däremot har ju inte Fetisov eller Fetisov varit speciellt lyckad, inte Larionov och Krot, eller Krotov heller. Ingen tjeckisk spelare finns ju heller med. En finländare har vi alltså. Några amerikaner, resten kanadensare. Ja, vi skulle ju haft med Thomas Sten då, ska vi komma ihåg. Lafontaines kedja inne för östlaget. Mark Messier för väst. Turgeon till Lafontaine. Messier till Brett Hull var meningen. Det blir kontingsmöjlighet istället för Tocket. Bra passning till Fontaine. Där är Lafontaine bakom kassen igen, trängt upp av Lowe. Lång puck som glider ner till Ice. Ja, det skulle alltså varit en svensk med i den här matchen. Det har ju varit svenskar med i de här All-Star-matcherna många, många tidigare. Salming har väl ett par tre stycken, Näslund har väl tre, Hedberg, Lillpröjsan, Kenta Nilsson, Sandström, säkert fler som har varit med. Ja, Thomas Gradin har vi också. Gradin, Pelle Lindberg tror jag har varit med. Jag tror mest, flesta matcherna har väl då Mats Näslund och Börje Salming gjort tre vardera. Ja. Här är Brian Nichols i bild, den killen är det som är värd två spelare. Han är alltså, ja, den har man dealat med, Thomas Sandström och Tony Granato från New York Rangers får flytta över till västkusten till Los Angeles, och Brian Nichols, Bernie Nichols kommer att spela i New York Rangers. Men han har ju för sig gjort fler poäng ensam än vad Thomas Sandström och Tony Granato har gjort tillsammans, så jag vet inte hur de räknar där borta. Han är duktig. Han får spela med Gretzky också i powerplay och där, och där har vi mål igen. Viktiga teckningar, det är Raymond Bork, backen.